Så sätter de svenska skolorna igång igen, men pojkarna de halkar efter. I skolan. dag går drygt var femte kille ut grundskolan utan att faktiskt bli behörig till gymnasiet. Mm, och forskaren och författaren Fredrik Zimmermann, som är aktuell med den här boken, eh, Pojkar i skolan och vad lärare och andra vuxna behöver veta för att fler pojkar ska lyckas i skolan, är nu här för att eh, berätta lite om det här problemet. hur vi kan få med det. Välkommen, Fredrik! Tack så hemskt mycket. Om vi börjar hemskt Varför går det så dåligt för så pass många pojkar ändå i skolan? Det är ju en samverkan av väldigt många olika ors ors orsaker. Det är kanske är lättast att svara, svara, svara på den frågan, för jag fokuserar min forskning på skolor som har skapat en pluggkultur. Eh, bland, bland pojkar. En, vad, vad heter det, en, pluggkultur, en pluggkultur bland ja. pojkar och, och vad, de, vad de har gjort. Och Det märker man. med intervjuer med pojkar som har bytt skola säger de att det är väldigt mycket lättare att plugga på den här skolan. För här behöver jag inte ta avstånd från studierna för att bli som socialt ac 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 accepterad. För Många pojkar vill ju in, ingå i en gemenskap och då, då frågar man sig vad ska jag göra för att Få kamrater här och är det då svaret att ta avstånd från, från skolan, Om ja, då gör man det. Att Det är coolt och att coolt, det säger, och då är Då mycket lättare att göra det på, på en skola. Och någonting som skapar en pluggkultur bland annat är, är, har jag ju märkt, men även eleverna ser. att En, en vuxentäthet. Är, så att säga det, märker jag. Alltså, finns det vuxna där, då kan de hindra att de här tuffa, dominerande pojkarna... Deras normer kommer, och då, då finns det möjlighet för andra normer att... Men hjörn, skapas ja. det här jag ska säga att det, att det inte är coolt att plugga för att pojkar känner ett utanförskap att de inte kan läsa ja, alltså, eller känner sig ja, dåliga. Ja, alltså, grunden, alltså, det, är, det är nästan bättre att diskutera varför gör pojkar studiehindrande handlar mm. hand, Ja, handlingar. det tycker jag alltså. eh, så att säga att pluggkulturen symptom på detta. en antipluggkultur är en symptom på detta, det är bättre att diskutera studiehindrande handlingar. och det är ju att alltså, känner de om sig misslyckade i, mm. i, i skolan. Eh, eh, så, så, då, då vill man, och pojkar ska också sägas, en del i detta, att pojkar som grupp inte alla men många har svårt att be om hjälp och ta, ta, och ta, ta emot hjälp så, så känner de sig misslyckade så går de inte att ber be om hjälp så att säga, för att man ska vara tuff och hård så att säga. Eh, och då, då, blir det, då vill man hellre skapa norr, andra normer som man kan känna sig lyckade in, inom så att säga. och då kan det vara att då, då skapar man en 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 antipluggkultur de normerna kan kan bli lycklig i bok, för att göra det kanske tydligaste och mest extrema exemplet som jag också tar upp i boken, så att säga. det är vad ni pratat om innan om um, ungdomsbrottslighet, alltså in, in, intervjuer med unga män som blev brottsliga som unga tar ju upp det är att äh, men de, när de börjar med brottslighet så blev de no någon. Mm. Här blev de på något sätt kompetenta. De lärde sig hur man kanske äh, langer lite knark och eller, gör de här brotten. Man, man, blev, man blev någon, man fick lite status och så, och så, och så vidare. Så att här är ju ett problem då att om pojkar då inte, inte känner att de klarar, klarar av skolan. Så att säga. Så det märker så att en viktig del är ju det som man märker på de skolor som har en skapad pluggkultur är att de pratar till exempel vid studieteknik mycket. Alltså inte bara vad man ska plugga och hur man pluggar. Mm. Då får, dels får ju pojkarna börja reflektera över men hur kan jag kan liksom studera och så. Men framförallt så skapas en syn där att man är inte bara bra eller ett ämne utan man blir bra. Och det här är någonting som pojkar gynnas väldigt mycket av att de förstår att de om jag anstränger mig så blir jag bra. För mm. många pojkar och flickor tänker bara att antingen är jag bra är, mm. eller är, ja. är jag inte bra. Man kan bra, så bli säga. bra också, det är viktigt ja. att tänka på. Men jag tänker, finns mm. det, alltså, det... Det låter så... Varför är pojkar så och inte tjejer? Eller finns det även tendenser bland tjejer att vara så här? Eller är det verkligen så uppdelat på något sätt? Det ja, alltså det, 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 det är väl klart att, att den här antipluggkulturen finns hos flickor. Ja, och de har jag inte intervjuat också. Men, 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 men vad jag märker är att de har ju... Flickor vänder det ofta mer inåt. så Så att säga. Alltså kommer någon lärare och sätter sig jämte dem, humor, du, “hur mår du, vill du ha hjälp?” och så så kan de vara lättare att ta emot den här hjälpen. Ah, jag mål, de har ett språk att sätta mm. ord på sina känslor. Eh, och det blir inte den här kollektiva så, grejen? Nej, så, så, pojkar, antingen agerar de att de flyr pro, pro, problemen eller också blir de ut, utåtagerande. Så att säga. Och det här beror ju på, det är ju mer en samhällsdiskussion så att säga att pojkar, när jag intervjuar pojkar, säger: Om vi har känslor, vi mår dåligt, men vi får inte visa det i skolan mm. för då blir det med oss. Men hur då? du har varit inne lite på det. Det är jätteproblematiskt. Ja, det är ja, efter de stora problemen. Ja. Men du har varit inne lite på det då. Men mm. hur ska man motverka den här kulturen? Nu pratar du om vuxentäthet mm. och så vidare. Då. Men kan mm. du berätta mer om hur mm. man skulle kunna göra för att få bukt med det här? det ja. är ja, Dels den här vuxentätheten. Så här, sen märker man, men det är ju på skolan så att säga. Även vuxentäthet pratar studiet studie, studie, Studieteknik... Eh, hemma eh, märker man att pojkar i de flesta svenska, undersök eller de svenska undersökningar som har gjorts, visar att pojkar är mycket mer beroende av ett engagemang av föräldrarna än vad flickorna flick är. För att klara, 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 klara sig i skolan. Framförallt pappor är oerhört vikt viktiga som god goda för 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 förebilder man kan säga, ett mer socialt stöd eller mer styrning på att fokusera på skolorna. Och Det gäller ju inte bara hemma, utan det märker man även i skolorna. De skolor som, är, som har skapat en pluggkultur, som jag har kikat på, bland annat så har de, eh, har de så, vad man kallar för kontrollfunktioner, kan man nästan säga. Att de pratar med varje elev, alltså klassförståndare vad man kallar det, pratar med varje elev, antingen före eller efter skoldagen, en gång i veckan. Och nu har vi det arbetet i vatten, hur går det med det? Eller hur, hur är det med nu hade lite problem med franskan. Och så, så vidare. Mm. Och eleverna förstår att det här är kontrollfunktioner för att kolla en gång i veckan att de sköter studierna. Mm. Men på de och det är bra. Ja, men på de skolan som har varit på så är det ingen elev som tycker att det här är negativt. Utan mm. Alla pratar ju då om att det här känns det är positivt att bli sedd av läraren. Och det, det är på samma sätt som att man har studieengagerade föräldrar som har liksom koll och styr, styr in dem. Jag mm. mm. ska dock lägga in en liten brask, brasklapp. Det finns vissa studier på andra skolor där eleverna inte tycker att det här är något bra med de här kontrollfunktionerna. Men det verkar vara så att de som forskar om feedback märker det. Elever har mycket lättare att ta emot feedback om de anser att man blir bra i ett ämne. För Då blir det tips. På vad man gör. Anser eleverna att man är bra eller inte, men det här är jag inte bra på. Kommer då läraren tala om att men det här, det här och det här borde jag göra istället, då blir det bara en lista på vad man inte kan. Så återigen jätteviktigt att få pojkar att tänka på att jag kan bli bra, så att säga. Mm. Och det här säger ju även de som jobbar med de pojkarna som har det absolut svårast i skolan. Bland det första de måste, måste jobba med är att du kan bli bra. Du kan inte det här än, säger de. Då, mm, men du, säger du har sant. en potential, Aa. såklart. Mm, ja. så att du får in den, Jättespännande resonemang, mm, intressant. Och bra arbete. Så mycket. Det här behöver vi prata mer om. Mm, ja. om tack, killarna i skolan. Tack, tack för att du kom hit.